Det är ganska schyssta. Jon tar död på fröken till giraffen. Simon och Kajsa har just blivit ihop. Thomas och Sofia brukar vara ihop. Fast just nu verkar det inte som om de är det. Linda bytte klass när Johanna flyttade. Och då kom det två nya tjejer, Karo och Malin, som Alexander genast försökte stöta på. Men de var inte särskilt intresserade. Så han fortsatte att tjata om Linda, fast hon hade bytt klass. Och dessutom har en annan kille. Han borde bli kär i Annika, fast det fattar han ju inte.